så gick han ut i korridoren som är 40 meter lång. Och då sprang han det fortaste han kunde ner för korridoren och slängde sig med huvudet för i väggen. Sankt Lars var Sveriges första mentalsjukhus. Sankt Lars som ligger i Lund var ett mentalsjukhus som var i drift från 1879 till slutet av 1980-talet. Som mest fanns det omkring 1400 patienter. Läkarna använde det psykiskt sjuka som hembiträde. Det hjälpte läkarna med hushållssysslor. Vi sökte efter någon som hade jobbat på Sankt Lars sjukhus. Efter mycket sökande så fick vi till slut tag på första skötaren Alan Duncansson. Vi lyckades till och med träffa honom på en intervju. Ja, psykiatrin jobbade jag 47 år. 47 år? Mm. Och då började jag i Skottland. Jag är skotte. Mm. Och jobbade på ett fantastiskt sjukhus där som hette Dingleton i Melrose söder om Edinburgh. På socialhögskolan i Lund hade jag en föreställning där jag berättade om vårt sätt att arbeta. Mm. Och det tyckte folket här på Sankt Lars var väldigt intressant, och man var intresserad av det här. Att försöka göra något liknande, att få ut så många som möjligt i kommunen igen. Mm. I egna lägenheter. Ja. Och det var det jag kom att arbeta med sen. Under Sankt Lars sjukhus så finns det underjordiska tunnlar som leder ända upp till Lunds universitetssjukhus. När Sankt Lars var under drift så använde man tunnlarna till att bland annat transportera patienter mellan de olika avdelningarna. Idag är tunnlarna tomma och används inte. På Sankt Lars så fanns det tre olika avdelningar. A för det lugna, B för det halvlugna och C för det våldsamma. I C-avdelningen fanns det inga riktiga fönster utan bara små gluggar upp i taket. Enligt de mentalsjuka så kallade C-avdelningen för stormen, men ingen vet riktigt varför de kallade avdelningen för stormen. Om patienterna gick över till det motsatta könets avdelning så blev det bestraffning. Det fanns olika metoder för att behandla eller straffa patienterna. Några av metoderna har man fått höra mycket om är långbad och fastbindning. Långbadsmetoden är att man låter en patient ligga i 37-gradigt badkar mellan måndag och lördag. Denna rutinen kunde hålla på i månader. Anledningen till varför detta gjordes är oklar. Fastspänningen var ett sätt att behandla patienter som är en skada för sig själv. De låg fastspända i en säng, ibland utan kläder. Fastspänning tyckte jag inte om alls. Jag har sett det någon gång på Sankt Lars. Just för att den här människan var våldsam plötsligt. Eller gjorde dumheter mot sig själv. Och så kommer in i ett rum och det är en 45-årig kvinna, naken, fastspänd i en säng. Det är väldigt, väldigt tråkigt, och jag tycker det är en sorts, för mig kändes det nästan som ett misslyckande. Jag har arbetat med en kille som ibland satt ut sin medicin utan att vi såg det. Han hade det indusett och skulle ta det tre gånger om dagen. Men om han bestämde sig för att inte ta det under en period, för nu var jag trött på det där jäkla medicinen. Plötsligt så gick han ut i korridoren som är 40 meter lång. Och då sprang han det fortaste han kunde nerför korridoren och slängde sig med huvudet före i väggen. Ni kan tänka er hur det ser ut. Ja. Vissa läkare med temperament eller dåligt humör kunde straffa patienter genom att dra in dem i ett rum och misshandla dem. Det allra värsta jag har jobbat med kan jag tycka är, ni har hört det här med schizofreni, men det finns olika sorters schizofreni. Mm. Och den som är kanske svårast är paranoid schizofreni, alltså där man blir fruktansvärt misstänksam. Ja. På allt och alla. Mm. Det är rena skräckfilmen liksom. Ja. Det du var inne på. Och där skulle man, där har man grunden till en fantastisk skräckfilm. Mm. Om du följer en människa som insjuknar i schizofreni, paranoia. Mm. Där hela världen är emot honom och så, ja. Alla henne. Mm.
Det är väldigt svårt att behandla någon med det, den sjukdomen om, för ofta saknar de sjukdomsinsikt. De är inte sjuka enligt dem själva. Mm. Och det är sant att de är ute efter mig. Jag har sett deras knivar och deras pistoler och de ska liksom hänga mig och de, ja, allt vad de ska göra. Och det spel, du kan inte sitta och prata med en sån människa och säga att det här är inte sant, utan det är bara som du upplever. Mm. Och, då vet du vad som händer då? Mm. Då blir du en av dem. Mm. Så det tror man inte. Ja. Du är en av dem. Mm. Aha, nu förstår jag. Du är en av dem.